my wife and I, we wanted an in-between between London's cosmopolitan, fast-moving pace and the wilderness. And Skellefteå became that place. Närheten till allt, tryggheten, men härliga människor, man känner ett lugn här också med naturen runt omkring, men även den här förändringen att det har blivit i Skellefteå, att man är mer, det händer mycket mer saker. Vad som är unikt för oss, det är att vi ser till att saker lyckas. Enkelheten. Det är snabba puckar, det är snabba beslut. Här kan man leva friluftsliv och familj på en helt annan nivå. Man vill framåt, man vill uppåt, man bygger på höjden. När vi har funderat på varför vi faktiskt är väldigt bra, så vill säga att det är nog närheten och en vilja att hela tiden hjälpas åt. Och ingen är egentligen längre bort än en kaffekopp. Skellefteå är en gammal industristad, men också en industristad i transformation som är villigt att väldigt snabbt förändra sig. Just nu är vi inne i någon form av datatidsålder där Skellefteå faktiskt ligger i framkant i världen, och förut gjorde man det inom industrin. Rätt oberoende egentligen på vilka frågor vi diskuterar, så kan vi hitta faktiskt samverkanslösningar, vi kan faktiskt hitta en väg framåt. Det tycker jag faktiskt kännetecknar både Västerbotten men framförallt Skellefteå. Det bästa som händer i Skellefteå just nu, det är den samsyn som finns kring att fortsätta utveckla staden och med att utveckla attraktiva livsmiljöer. Och oavsett om det liksom är nationella eller internationella besökare, så är det mycket det här med att det är nära, enkelt och mysigt. Det är såna enkla faktorer som har ett stort värde och som ofta lyfts fram. På mitt företag så är 50% av mina medarbetare internationella som har valt att komma till Skellefteå, att bo, leva och verka. För man får jobba på ett hög internationell nivå, man får en bra fritid och bra förutsättningar för att skapa ett långt och framgångsrikt familjeliv. So we have almost 7 different seasons, so with the winter and the northern lights and a lot of activities outside, so it's perfect. Skellefteå är då den del där du har ett speciellt entreprenörskap. Du har högteknologisk industri tillsammans med traditionell verkstadsindustri. Man har ju över 100 års av erfarenhet av elkraftsproduktion och numera grön el. Så för ett företag eller ett potentiellt företag som vill ha en grön profil, så är Skellefteå i mina ögon ett tämligen självklart val. Framtiden känns det som att den är väldigt bra för Skellefteå. Och just den här att man vill expandera, att man vill bli större, alltså att det byggs mycket, att man tar initiativ. Det som jag tycker talande är ju faktiskt den investering som flygbolaget Norwegian gjorde. Ett flygbolag sätter inte in 850 avgångar till en region om inte man tror på att regionen ska utvecklas. Och när jag möter kollegor från andra destinationer runt om i Sverige, då är det många som kommenterar nu och har gjort det sista året bara, och det verkar hända så mycket i Skellefteå, ni har så mycket på gång. Man bygger hus på höjden, man bygger kulturhus, man har resecentrum planerade, förhoppningsvis kommer Norrbotniabanan, E4 kanske läggs om, nya broar byggs i stan. Det är otroligt viktigt att ha korta ledtider, och i en stad som Skellefteå är det inte långt mellan beslutsfattarna. Man har ett väldigt bra samarbetsklimat, vilket gör att näringslivsutveckling, att etableringar är väldigt, väldigt enkelt. När internet och bredband blev aktuellt, så då konstaterar vi ett stort län. Ja, men då måste vi bygga ut det så att man kan vara verksam i hela länet. Behöver man lösa ett problem, ja, men då pratar man med varandra. Så Skellefteå tror jag är den bästa platsen, just utifrån att dels så finns det redan färdiga sites som är påtänkta för den här typen av större etableringar. Om det blir aktuellt med en etablering i Skellefteå kommer Länsstyrelsen att ha en viktig roll, både som förmedlare av statliga investeringsstöd men också som miljöprövande instans. Så här kommer Länsstyrelsen att krävas både miljötillstånd och miljötillsyn, och det kommer vi att kunna göra i en samlad och professionell och snabb process. Tillgången till grön energi, den industriella traditionen och den goda kompetensförsörjning som finns av de två universiteten är för mig väldigt starka skäl. Skellefteå äger sin egen flygplats. Vi äger vårt eget energibolag. Vi äger vårt eget elnät.
Vi äger vår egen hamn. Dessutom har vi ju ett smältverk och vi har en älv och vi har ett entreprenörskunnande i den här staden. Det borde vara svårslaget.